We're Finlandia legends, Cornel and Finn, a woman and a dog, looking for adventures abroad, just fulfilling our dreams. A vagabond at heart says, a new beginning is here. So let's pack up and leave, take a break from work, drive down on unknown roads. Let's sleep under the stars, park up and play in the park. We're Finlandia legends, daydreaming on tour, so welcome on board. We've got each other, no need for luxury, just two best friends, spreading our wings, see how far we can go. Seek out an old forest, take in the beauty of nature. Let's swim in the ocean, pick shells on the beach, discover hidden gems. Let's watch the sunrise, warm and color the world. Idag är vi på väg till någonting som jag verkligen har velat se. Och det är Ohama Beach. Och det är härifrån den vägen jag väljer. Sådana mindre vägar. Det är lite dryga 2 timmar. Jag har inte druckit något kaffe ännu idag, men jag får väl dricka när jag kommer fram. Det här var verkligen en plats som jag måste kommendera. Många som kommer hit och cyklar. Här har de tour. 700 meter. Sväng vänster till väg 776. Här har de guidade turer. Så kan de hyra cyklar. Mont Saint-Michel camping. Varmt rekommendera. Det är närmast Mont Saint-Michel. 150 meter till bussarna. Om du går ut till klostret så tar det cirka 30 minuter. Så du får ju välja. Någon tyckte ju jag skulle ha tagit... 500 meter. Sväng vänster till väg 776. Någon tyckte jag skulle ha tagit Finn med mig ut dit, men jag menar, han får inte åka buss. Och lite halt, jättevarmt och kvavt. Sådär. Jag tänkte han får vara hemma.
kilometer. Ta den första avfarten i rondellen till Voiron La Liberté mot av Ranches.
om jag skulle ha tagit stora vägar, då skulle jag ju aldrig ha sett så mycket som jag har sett. Så många gulliga byar, gamla byar, kyrkor. Alltså det går ju inte att få med allt på film här. Då har ni ju fått också åka flera timmar Frankrike. Men titta! Det är ju förtjusande. Och jag åker mot bättre väder och allt. Kan det bli bättre? Nu ska vi väl bara hitta någonstans och sova också. Jag tänkte jag måste söka reda på det först. Sen ska vi åka och utforska lite. Bara jag vet jag har en plats någonstans. Men det verkar att det var mycket lättare att få plats i Frankrike nu än vad det är i Tyskland. Så det är tacksamt. Det var jättemånga tyskar i Frankrike. Jag antar de har flytt fältet. Oj, nu kommer det nog upp här då. Jag har ju åkt genom många serpentinvägar upp och ner. Det är jättemysigt. Och så kom in i en stor stad. Jag sätter namnet på filmen. Och när man åker ner i den stan så är stan nere. Det är en väldigt stor stad. Så är det centrum ner i botten och sen när man ska upp så är det en himla brant lång backe. Och mitt i den där backen så var det ju ett rödljus. Så att jag fick krypköra. Jag trodde det skulle hinna ändra till grönt innan jag var vid ljuset, men nej. Så att då fick man visa kopplingen och gasen, att man hålls på rätt ställe. Jag vågar inte riktigt börja backstarta i rusningstrafik. Det var lite väl spännande. Haft många bilköer. Ja, jag samlar på mig en hel del, ja. Jag måste säga, fransoserna, de avgudar sina rondeller. Sväng vänster vid nästa stoppskylt. Men det är kul. Hellre rondeller än trafikljus. Och farliga korsningar. Sväng höger.
höger till Rydel-Aperseg. Ja men hörni, då är vi som framme på den blodiga stranden. Det är lite ofattbart. Tänk så många som dog. Har ni sett på Saving Private Ryan? Oj oj oj. Gör det. Visst finns det en film som heter D-Day, ja. Alltså jag har sett så många krigsfilmer så att... Men... Vad får jag säga, en liten tankeställare. Jag personligen, nu kan jag bara prata till mig själv, men... Jag anser alla såna här krigsställen, events, är min plikt att se. Nåja, nu ska vi ut och gå på beachen, men jag tror vi får klä på oss för det blåser ganska rejält. Men det är fint väder. Vågorna är ganska stora här. Oj oj oj. Det är nog att sätta på sig barfotaskorna. Ja, hälften är ju nästan borta. Bara lite märkbart. Bara för att vi har gått nu, ja, halv kilometer. Och nu traskar i vattenbrynet och hoppar lite i vågorna. Där ser vi vattengympa. Det löser många problem. Kanske jag får ta och campa här nu i 2 veckor. Inte illa. Jag kom nog inte till jobbet i alla fall. Jag ångrar mig. Sorry. Lös problemet. Finnen ger upp. Ja. Jag undrar vad de luktar. Är du snygg? Nej, akta. Ja men inte behöver du dit inte. Akta flickebarnet. Och där gräver de. Ja, och du får inte vara med. Oj oj oj. Omaha Beach. Och då har du snurrat in mig här.
Ta leken. Ta leken nu och så kommer du. Här. Ta den. Kom nu. Apport. Nu går vi. Nu går vi. Kom då. Kom. Nej! Nej! Ta leken nu! Oj. Men ta leken nu. Nej! Kom! Ja men hörni, hur skulle det vara om vi skulle ta och göra någon sån där fint YouTube-klipp nu då som alla gör? När de står i världen och gör maten och mitt i allt så ser man kameravinkeln utifrån så där har man sprungit med kameran dit. Det tänker jag inte göra. Någon måtta får det vara. Så avancerat tänker inte jag vara. Först och främst nu så måste vi då ha en ny skräppåse här. Går det annars inte? Jag har ju ingenstans att sätta skräpet. Hör du, blöta sanden. Nu får du ta och flytta på dig lite. Jag köpte ju en sån här som man bara hänger på dörren och det var då fenomenalt. Så behöver man inte ha något utrymme som tar upp det inne i skåpet. Ska jag bara pressa fast det här då på dörren. Så. Temo, de har fan allt. Så, då har jag en skräppåse. Är du kaffesugen utav rackaren? Om inte har druckit kaffe nå än. Och nu är klockan 4:15. Jag tror det börjar bli dags. Vi ser påsarna. Åh herregud, det är sand till och med på bänken här. Jösses. Nu har jag tagit den här på golvet men det må det vara. Var kom den då? Ja, herre min. Golvet är fullt av sand då. Byxorna har jag hängt på handtaget. Handduken hänger här ute. Ja.
Ja, har du fin? Du får nog som don't move your ass. Så, nu ska vi nog få något kaffe här. Nu var du i vägen igen. Oj. Det är ju bra nu när jag har varit på en sån här resa. Nu vet jag exakt hur jag ska packa husgerådet och vad jag ska verkligen slänga ut. Likadant med kläderna. Jag har ju inte göra några klädpuckar, utan jag har ju dem i plastlådor. Ja, jag har väl inte använt en tredjedel ens, ska jag tro. Ja, man packar lätt. Så är det. Kvinnfolk. Man lär sig inte. Jag vet inte, det luktar sprit här. Och så bra funka pumpen nu då. Perfekt. Tuttar vi på här elden. Så, nu äntligen. Den här ska jag väl ha. Jag är då så vansinnigt hungrig jag. En kaffesugen först. Ja, nu är du som då i vägen igen då. Men det bryr du dig inte om, va? Nej. Ja. Han bara sätter huvudet på tassarna när jag frågar. Han är slut. Viktigt slut. Han började skälla på mig. Han släppte leksaken när jag sa nu går vi till bilen. Nu går vi hem. Han släppte leksaken och så stirrade han på mig och så började han skälla. Så han skulle nog kunna bo här. Garanterat. Inte nu för att jag har någonting emot det. Jag kan nog som hålla med han. Det är inte så tråkigt att ha bitchen så här bara utanför. Jag hann ju inte diska ur den här utan jag bara sköljt ur. Det får räcka med det. Här kör vi inte så avancerat. Ska vi se. Allt det här kaffepaketet. Ja. Jag tänkte ju inte få upp det sist. Det räcker väl till idag. Sen måste jag köpa mer kaffe. Ja. 4, 5, 7. Åtta. 10. Ska det räcka? Ja. Kan ju sätta en sån där då. Bara för att. Ja. Vad jag hämtade. Det var ju det här. Iced tea. Eller ljummet. Det är gott. Jag bara tänka mig det här kallt.
Oj, så gott. Jag dricker vi direkt ur flaskan. Nu så. Nu var det här vattnet klart. Jaha, nu ska vi ställa det här då. Så vi inte bränner ihjäl oss. Ja, får det här stå då och gotta sig ett tag. Och jag ska väl hitta på några isbitar då. Är du fin topsen? Nej, kom upp. Ja, var där. Har ni den här? Jag glömde ju att säga det, men när jag hade gjort den här aircondition när jag skulle till Mont Saint-Michel. När jag kom hem så då, det var ju iskallt i bilen. Så då jag har ju en app på mobilen som jag startade bara för att mäta. Och den visade 16 grader. Jag fick avsluta fläkten. Det blev alldeles på tok för kallt. Jag fick börja klä på mig ordentligt. Så pass var det. Ja. Så det är bra tips. Isbitar. Fick jag med någon fin kameravinkel eller? De är heller så fint. Det tror jag väl inte. Jag vill gärna ha ett sugrör i det där. Så. Och det här står också ett tag. Gott att se. Ska vi prova pressa det här kaffen då? Jäklar. Man ska vara stark här. Och ja, då blev det kaffe. Det här är inlindade hit och dit. Och jag tror nog jag ska sy någonting beständigt. Och så mitt lilla underlägg. Lite rött. Släng dig i soffan. Jag har ju fin utsikt. Nu är det precis som i YouTube-videos. Jag tror nog man får beta om man sover här. Jag skulle inte klaga. Nu skulle jag kunna sova här. Herregud. Ja, ni ser. Ja. Oj, så härligt. Jag tror jag får väl stänga av den här GPSen nu. Plattan. Jag tror vi är som framme. Det var ett bra tag. Cayenne. Det var den stan jag körde igenom. Cayenne. Och den är väldigt stor. Den är väster om Paris. Cayenne kuststad. Väldigt fin var den. Imorgon. Jag vet inte, jag ska ju börja leta mig uppåt nu då. Så jag har den 4. Då ska jag försöka vara i Trelleborg eller i Helsingborg. Jag tänkte inte ta båten över nu utan jag kör Danmark. Det får bli så. Jag orkar inte sitta på en båt igen utan jag kör. Jag har ju ändå en liten båtfärja jag måste ha.
typ halvtimmes bort. Oj. Oj så gott. Oj oj oj. Starkt och bra. Det är nästan så sked. Om man skulle ha en tesked, den skulle stå rakt upp. Så starkt det där. Men jag tror det finns någon liten tjollafärja som går från... ja, vi får se. Då blir det bra. Och någon är helt slut. Och golvet är fullt av sand. Jag får nog ta sopkvasten på honom ikväll. Kaputt. Ja. Om inte det här är semester. Säg vad jag är. Det var nog det bästa jag kunde ha gjort. Köpa eget. Bo. Och köra runt. Perfekt. Omaha Beach was one of 5 Allied beach landing sectors of the amphibious assault component of Operation Overlord during the Second World War. On June 6, 1944, the Allies invaded German-occupied France with the Normandy landings. Omaha refers to an 8-kilometer, 5-mile section of the coast of Normandy, France, facing the English Channel, from west of Saint-Honorine-de-Perth to east of Vierville-sur-Mer, on the right bank of the Douve River estuary. Landings here were necessary to link the British landings to the east at Gold, with the American landing to the west at Utah, thus providing a continuous lodgment on the Normandy coast of the Baie de Seine, Bay of the Seine River. Taking Omaha was to be the responsibility of United States Army troops, with sea transport, and a naval bombardment force provided predominantly by the United States Navy and Coast Guard, with contributions from the British, Canadian and Free French navies. The primary objective at Omaha was to secure a beachhead 8 kilometers 5 miles deep, between Port-en-Bessin and the Vire River, linking with the British landings at Gold to the east, and reaching the area of Isigny to the west, to link up with 7th Corps landing at Utah, the untested American 29th Infantry Division, along with 9 companies of U.S. Army Rangers redirected from Pointe du Hoc, assaulted the western half of the beach. The battle-hardened 1st Infantry Division was given the eastern half. Opposing the landings was the German 352nd Infantry Division.
Of its 20 men, 6,800 were experienced combat troops, detailed to defend a 53-kilometer, 33 miles front. The German strategy was based on defeating any seaborne assault at the waterline, and the defenses were mainly deployed in strongpoints along the coast. The Allied plan called for initial assault waves of tanks, infantry and combat engineer forces to reduce the coastal defenses, allowing larger ships to land in follow-up waves, but very little went as planned. Difficulties in navigation caused most of the landing craft to miss their targets throughout the day. The defenses were unexpectedly strong and inflicted substantial casualties on landing US troops. Ja, hörni. Jag kan bara tänka mig min pappa som hade mardrömmar från kriget själv. Som vaknade, han sprang i sängen. Mamma vaknade. Hon kunde inte ruska liv i honom. Han sprang i sängen. För han var jagad av ryska pansarvagnar. Tänk att ha det här stora åbäket framför sig. Oj, oj, oj. Och sånt liv det för. Ja, man är liten på jorden då. Under intense fire, the engineers struggled to clear the beach obstacles. Later landings bunched up around the few channels that were cleared. Weakened by the casualties taken just in landing, the surviving assault troops could not clear the exits off the beach. This caused further problems and consequent delays for later landings. Small penetrations were eventually achieved by groups of survivors making improvised assaults, scaling the bluffs between the most well-defended points. By the end of the day, 2 small isolated footholds had been won by the American forces, which were subsequently exploited against weaker defenses further inland, achieving the original D-Day objectives over the following days. American forces suffered 2,400 casualties at Omaha on June 6th, but by the end of the day they had landed 34,000 troops. The German 302nd Division lost 20% of its strength, with 1,200 casualties, but it had no reserves coming to continue the fight. Nearly 16,000 Allied troops landed on D-Day, made up of major forces from the United States, the United Kingdom, Canada, and 12 other Allied nations. Some 2,400 airborne troops jumped into Normandy from 822 aircraft and gliders. Over 34,000 Americans came ashore at Omaha alone on June 6th, the total strength of all Combine's armies on Ohama Beach, only 432 Fifth Illinois Infantry. 2 battleships, 3 cruisers, 13 destroyers, 10 other vessels, 800 infantry, 8 artillery bunkers, 35 pillboxes, 4 artillery pieces, 6 mortar pits, 18 anti-tank guns, 45 rocket launcher sites, 85 machine gun sites, 6 tank turrets, overall over 7,000 naval vessels, including 4,000 landing craft and 1,200 warships, about 12,000 aircraft supporting the invasion. Less would have instantly been killed or wounded, but the coast is a bit difficult. Therefore, the weather needed to be perfect for them to succeed on this mission. Ohama Beach was bounded at either end by large rocky cliffs. The crescent-shaped beach presented a gently sloping tidal area averaging 300 meter, 330 yards, between low and high water marks. Above the tide line was a bank of shingle 2.5 meter, 8 feet high, and up to 15 meter, 49 feet wide in places.
At the western end, the shingle bank rested against a stone, further east becoming wood, seawall, which ranged from 1.5 to 4 meter, 5 to 13 feet in height. For the remaining 2/3 of the beach after the seawall ended, the shingle lay against a low sand embankment. Behind the sand embankment and seawall was a level shelf of sand, narrow at either end and extending up to 200 meters, 220 yards inland in the center. And behind that rose steep escarpments or bluffs 30-50 meter, 33-55 yards high, which dominated the whole beach. The Allies suffered over 2,300 total casualties, killed, wounded, or missing, of which approximately 2,400 were on Omaha Beach. I honor those who served, both in war but also peace. To those who came home changed and to those who didn't return, I honor you and will remember your sacrifices. I will cherish your memory, as will Europe. We might not know them all, but we do owe them all. Thank you. We're Finlandia legends, Cornel and Finn, a woman and a dog, looking for adventures abroad, just fulfilling our dreams. A vagabond at heart says a new beginning is here. So let's pack up and leave, take a break from work, drive down on unknown roads. Let's sleep under the stars, park up and play in the park, where Finlandia lives. Ska jag bara gå betala? Det var tydligen 12:50.